Hejsan, vi har kommit fram till den här delen. Vi ska nu snacka om nyckelhantering, key management. Och key management är någonting som är viktigt naturligtvis när vi pratar om public key infrastructure. Hela poängen med att kunna kommunicera ostört har ju att göra med att vi kan varandras nycklar och att vi kan dela med oss av nycklar på ett säkert sätt. Så en stor del av PKI handlar ju naturligtvis om just nyckelhanteringen. Så jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om just hur nyckelhanteringen fungerar inom PKI-världen. När vi upprättar en symmetrisk anslutning mellan två hostar så vill ju de här hostarna naturligtvis kunna utbyta publika nycklar med varandra. För att kunna göra det här på ett bra sätt så har vi så kallade trusted third parties eller pålitliga tredjeparter på internet, och de här ser då till att validera äktheten för de här publika nycklarna, och för att kunna göra det så använder man digitala certifikat. Den här tredje parten som utfärdar de här referenserna, den måste ju naturligtvis vara välskyddad, och om någon lyckas så spoofa eller förfalska den här tredje parten, då är ju den tredje parten inte längre en pålitlig part, och just den här pålitligheten, det är det som är lite grann av grundbulten för att det här ska funka. När den här tredje parten har utfärdat någonting så litar vi helt enkelt på den, och vi har ett sån här, man brukar kalla det för ett chain of trust, att vi litar på varandra. Så mycket av det som handlar om just PKI handlar om just det här chain of trust, att vi har en kedja av förtroende mellan parter. Om vi översätter det här till verkliga världen så att säga, så kan jag gå till, jag kan gå till banken och få ett ID-kort. Jag kan sedan gå till polisen för att kunna få ett pass, och jag kan sedan gå till flygplatsen och visa upp mitt pass. För att det här ska funka så måste ju banken lita på polisen, och polisen måste lita på flygplatsen. Om jag har ett riktigt vanligt körkort i handen så kan jag använda, nu har banken utfärdat mitt ID-kort. Om jag har ett ID-kort som min bank har levererat till mig så kan jag ta det här ID-kortet till polisen. Eftersom polisen litar på banken så kan polisen utifrån mitt ID-kort ge mig ett pass. Om jag tar mitt pass så kan jag berätta för flygplatsen att jag är jag så att säga. Vi har en chain of trust här mellan banken, polisen och flygplatsen. De här tre litar på varandra. På samma sätt som att flygplatsen litar på polisen så litar polisen på banken. Och de här tre tillsammans ger att jag har en så kallad chain of trust mellan de här tre. Det var verkliga livet. Om vi nu översätter det här till digitala livet så funkar det på precis samma sätt även i digitala världen. Om jag i den verkliga världen kan få ett körkort som är giltigt på banken, så, eller körkortet jag får är giltigt på polisen, och sen ska jag använda körkortet för att få ett ID-kort, eller jag kan gå med mitt ID-kort till flygplatsen och använda mitt pass för att kunna flyga någonstans. Så vi har ett chain of trust där. På samma sätt som vi kan göra i den här fysiska världen kan vi då göra i den digitala världen, där jag låter polismyndigheten, banken och flygplatsen vara så kallade certificate authorities, och de här certificate authorities kan då utfärda digitala certifikat som verifierar identiteten för den som vill liksom ha certifikatet. På samma sätt som polisen kan utfärda sig ID-kort eller körkort, på samma sätt så kan en CA utfärda digitala certifikat som jag kan använda mig av för att liksom berätta att jag är jag och jag finns liksom.
på samma sätt som det funkar i den riktiga världen, på samma sätt som man fått det att fungera även i den digitala världen. Mer om public key infrastructure. Det här PKI-ramverket som man använder sig av, det underlättar en hel del för att kunna skala upp den här trust model som man har, den här chain of trusten som vi hade. Om vi tittar på bilden framför oss här så har vi en certificate authority i mitten. Den här certificate authority använder sig av en database med olika certifikat, och vi kan nu utifrån den här databasen ge ett PKI-certifikat till en användare. Så hela PKI-grejen, det är en stor grej. Den består av hårdvara, det vill säga olika servrar och tjänster på internet. Det består av programvara. Det består av personer. Det består av policies, processer och så vidare. Och tillsammans så skapar de här möjligheten att kunna skapa, hantera, lagra, distribuera certifikat. En sak till som är lätt att glömma av när vi pratar om certifikat, för när vi har certifikat så vill vi ju kunna skapa nya certifikat, vill kunna hantera dem och distribuera certifikat, men någonting som är faktiskt minst lika viktigt som att kunna skapa och pusha ut certifikat, lika viktigt är det att kunna dra tillbaka certifikat. Om ett certifikat av någon anledning inte är giltigt längre, då vill vi från någon central punkt kunna återkalla det här certifikatet. Om vi tittar på det som vi hade alldeles nyss här med kodsignering, så stod det att det här koden som hade blivit signerad, den var giltig från datum till datum. Efter den här tilldatumen, när datumet har kommit att det här digitala certifikatet inte längre är giltigt, då vill vi kunna berätta det. Vi vill kunna på ett smart sätt kunna dra tillbaka certifikat som inte är giltiga längre. Och vi kallar det för Control Revocation List. Vi kommer att prata lite mer om Control Revocation List, CRL, lite senare. Men bara så att ni har det i bakhuvudet än så länge, att på samma sätt som vi vill kunna pusha ut certifikat, på samma sätt vill vi kunna dra tillbaka certifikat som på grund av tiden eller jag kanske har någonting blivit hackat. Det finns många anledningar till varför ett certifikat inte längre ska vara giltigt, och vi behöver en lista över ogiltiga certifikat, helt enkelt. Control Revocation List, en lista över certifikat som inte längre är giltiga. Den behöver vi helt enkelt, och med PKI så får vi helt enkelt den möjligheten att kunna göra det där. Inte alla de här certifikaterna kommer direkt ifrån en certificate authority. Vi använder oss av någonting som kallas för en registreringsmyndighet eller en registrator authority för att kunna hantera det här i lite större skala. Vi tänker oss att vi har om vi tar en stor bild så här. Hela PKI-grejen funkar som ett stort träd. Okej? Längst upp i trädet har vi någonting som vi kallar för en rot-CA. Rot-CA:n är den, vad ska man säga, kungen i djungeln, herren på täppan. Rot-CA:n är den som är längst upp i den här bilden. Rot-CA:n utser sina certificate authorities, sina CA:n helt enkelt. CA där och CA där litar på rot-CA:n. Vilket innebär att de här två CA:n litar på varandra. Kommer ni ihåg det här med trusted third party? Vi har en rot CA som vi nu skulle kunna se som en third party. Vilket gör att de här två CA som ligger under litar på varandra på grund av att de litar på samma person. Liksom. Om jag har två stycken CA, Certificate Authorities, som litar på samma rot CA, så kan en av de här Certificate Authorities skapa en ny Certificate Authority. Vi har en ny Certificate Authority och vi har de två gamla. Dessa tre Certificate Authorities litar nu på varandra. Vi har ett Chain of Trust. Även om den här nya CA:n kanske aldrig ens har pratat med Root CA:n, så litar Root CA:n ändå på den här nya. Eftersom
Rotseon litar på de två tidigare, så den här nya som litade på de som redan fanns, eftersom de litar på varandra och eftersom de litar på Rotseon så litar även den nya på Rotseon. Vi bygger upp som ett stort träd helt enkelt med trust mellan alla certificate authorities och alla Rotseon som vi har i våran bild här. Nu finns det en drös olika klasser av certificate authorities. Alla certificate authorities har inte samma, vad ska vi säga, samma rang. Och olika certificate authorities har blivit certificate authorities på olika grunder. Och det är av den anledningen så att säga som vi har olika klasser av certificate authorities. Vi kan se bilden här på de olika klasserna som finns. Och anledningen till att man har de här olika klassificeringarna är att man vill att organisationer själva ska kunna liksom implementera sina egna privata public key infrastructures, och det finns en del sätt som vi kan göra det där på. Om vi tar exempelvis Microsoft Server eller OpenSSL, båda de har möjligheten att kunna skapa stora hierarkier av certificate authorities och göra sin egna PKI-miljö. Vi har klasserna 0, 2, 3, 4, 5 och nollan, den använder vi bara för att testa saker och ting. Vi kollar inte saker och ting, och sen så promenerar det upp ända till klass nummer 5 där vi har väldigt goda säkerhetskontroller på hur saker och ting funkar och sådär. Så vilket klassnummer har det bestäms av hur strikt förfarandet var när vi verifierade innehavarens identitet på i tidpunkten när certifikatet utfärdades helt enkelt. Ju högre klassnummer vi har, desto mer betrott är certifikatet. Det finns en del sådana här certificate authorities som är förinstallerade, till exempel om du har en webbläsare så finns det då vissa förinstallerade sådana här certificate authorities, och om du är ett större företag så kan du naturligtvis göra din egna certificate authority och använda en hel PKI helt enkelt för att skapa den här infrastrukturen för saker och ting. Så Hela grejen med PKI är gjort för att vara så himla skalbart att du enkelt kan som en liten privatindivid eller som en stor organisation eller som en myndighet eller ett land, vad vet jag. Alla har möjligheten att kunna skapa sig den här chain of trust i form av public key infrastructure. Och det är lite det som är styrkan med public key infrastructure också faktiskt. Vi har ju pratat en del om det här chain of trust, att vi har ett förtroendesystem, och vi har pratat lite grann om det där också. Inom public key infrastructure så finns det då massvis med olika topologier som vi kan använda oss av, och de här topologierna beror sig på vilket förtroende som vi har mellan de ingående parterna i det här. Den absolut enklaste topologin som vi har, det är den som vi har längst upp i bilden här. Här har vi en root, en root CA eller en register authority om vi vill kalla det på det sättet. Om man sen har större nätverk så kan vi ha de här certificate authorities kopplade i ett par stycken olika sådana här arkitekturer skulle vi kunna kalla det. Vi har de här cross-certified CAs. Det är en peer-to-peer-modell där varje enskild CA skapar en förtroendesamband med andra CAs genom att helt enkelt korssätta sina CA-certifikat. Och på det sättet så kan vi då vi kan lita på varandra. Vi kan bygga träd med mer än en rot så att säga i den här cross-certified-varianten.
Den andra varianten, hierarkiska CA-topologier, där har vi då den här högsta nivån som vi kallar för rot-CA. Och den här rot-CA kan då utfärda certifikat till antingen slutanvändare om man vill det, eller CA som är underordnade. Om vi tittar i bilden så har vi tre nivåer där. Vi har längst upp en rot-CA. Och sen så har vi vanliga CAs som ligger på mellanskiktet där. Och sen så längst ner så har vi slutanvändare. Och de här slutanvändarna skulle kunna såklart vara egna CAs också. Så vi har en massa olika varianter av topologier eller arkitekturer som vi kan använda oss av om det är PKI som vi är ute efter. Kan nämnas det, för allt är ju inte bara guld och gröna skogar vad det gäller PKI. PKI är en standard som förvisso är helt okej, men den innehåller en del saker som kanske i viss mån kunde ha uppdaterats lite snabbare än vad det faktiskt har gjort. På ungefär samma sätt som olika wifi-standarder för kom fram på grund av att olika tillverkare kom på smarta lösningar. Lite den problematiken ligger bakom PKI också. Interoperabiliteten mellan PKI och de här olika stödtjänsterna kan vara lite se och så där, eftersom det finns många som skapar sådana här certificate authorities som har liksom föreslagit och implementerat egna lösningar istället för att vänta på att det ska bli färdiga standarder av det. Så istället för att jag väntar på att standardiseringsorganet implementerar den här fräcka featuren som jag kom på, så implementerar jag den själv. Jag gör den själv och levererar min alldeles egna produkt som dessutom kan den här grejen. Och när vi landar i det träsket, då funkar ju inte standarder längre. Så standarder fungerar bra så länge man håller sig till dem, men för att hantera de här interoperabilitetsproblemen då, så Internet Engineering Task Force, IETF, de publicerade någonting som man kallar för Public Key Infrastructure Certificate Policy and Revocation Practice Framework, om jag inte minns helt fel. Vilket långt och krångligt ord igen. Så, IETF har då publicerat ett ramverk, en standard som heter X509, och X509 är ett ramverk för att se till att det här funkar. X509 är PKI-ramverket helt enkelt. X509 har funnits länge, så X509 är absolut ingen ny spelare på banan. X509 har funnits gör länge. Den version som finns nu heter X509 version 3, och version 3 är den version av X509 som vi vill använda oss av idag, för det är den som innehåller latest greatest av allt möjligt. Och man gjorde som så att man helt enkelt samlade ihop lite grann. Man tog olika tillverkares egna saker som de hade liksom hoppats på skulle bli en del av standarden, så samlade man ihop det här och gjorde en standard, X509 version 3, som då innehåller de här sakerna då. Det X509 version 3 specificerar är helt enkelt hur ser meddelandena ut, hur ser de här digitala signaturerna ut som skapas med den här PKI:n. Så X509 version 3 är den versionen som vi ska använda oss av, och ingen annan version, för andra versioner är bara konstiga och vi vill inte använda oss av proprietära speciallösningar. Det brukar sällan funka i längden helt enkelt. Så där, Certificate Enrollment, Authentication and Revocation står på tapeten nu. Vi har ju kommit fram till att på samma sätt som det är viktigt att kunna ge certifikat, så är det lika viktigt att kunna återkalla certifikat som av någon anledning inte är giltiga längre. Vi har en liten bild på hur det här funkar helt enkelt här. Alla ingående parter som använder PKI måste ha den publika nyckeln från CA.
den här CA:n som har en publik nyckel, man kan ofta kalla det här för ett självsignerande certifikat. Om vi tänker oss att vi är i mitten upp till i bilden och vi vill vara en CA. För att kunna ge hela våra träd möjligheten att kunna använda sig av det här med publik nyckel så behöver CA:n eller rot-CA:n som det är i det här fallet skapa sig ett certifikat. Och varje gång man skapar sig själv ett certifikat så innebär det kort och gott att jag litar på mig och då är det ett självsignerat certifikat som man skapar sig av. Sedan, CA:ns publika nyckel ser då till att verifiera alla som har utfärdats av den här CA:n och för att alla ingående parter ska få den här publika nyckeln som CA:n har skapat. Det är det som är liksom avgörande för att den här PKI:n ska funka helt enkelt. Certifieringsprocessen börjar med att CA:n hämtar på något sätt över nätverket autentiseringen och man brukar se till att göra det här på något annat sätt än över den här, vad ska man säga, färdigbyggda infrastrukturen där vi vill använda certifikaterna. Min absoluta Cisco-förkortning POTS kommer in här. Plain Old Telephone System. Vi kan använda oss av vanlig telefonlinje för att helt enkelt prata ihop oss med alla andra parter för att kunna helt enkelt över en annan kanal än den som certifikaterna ska användas på identifiera varandra så att säga. Och på det här sättet så kan vi då få en miljö, en PKI, där ingående parter litar på varandra helt enkelt. På en del av de här certifikaterna, vi har ju tittat på de här certifikaterna och en del av certifikaterna handlar ju om när är de här giltiga. Vi har ju nämnt tidigare att det finns en del anledningar till varför certifikat inte längre är giltiga. Det kan vara så att de har blivit hackade eller någon felaktig part har kommit över certifikatet. Det kan också vara så att de helt enkelt med tidens tand har gått ur tiden. För att undvika att sådana här saker händer så behöver vi ju en mekanism som kallas för revocation. Vi behöver en mekanism för att kunna se om ett certifikat är giltigt eller inte. På samma sätt som att vi kan kontrollera att en utgivare är den utgivaren som det borde vara, på samma sätt så kontrollerar vi alltid mot den här revocation-listen för att se om eventuellt det är så att certifikatet har gått ur tiden eller något liknande. Det finns massvis med olika områden där vi vill använda oss av PKI. Jag hoppas att ni har greppat så pass mycket om PKI att ni inser att PKI är en jättestor grej. Vi kan använda PKI till massvis med olika saker och i verkligheten så använder man PKI till allt möjligt. PKI är jättevanligt förekommande att man använder sig av. Jag tänker inte rabbla upp hela listan här med saker, men om ni läser själva liksom så ser ni några exempel på tillfällen där public key infrastructure spelar en viktig roll helt enkelt. Det finns en del saker med PKI som kanske lämnar lite att önska. Hela situationen blir inte bara bra om vi använder oss av PKI. Det finns lite problem med PKI faktiskt. Om du är en hacker så kan du använda SSL eller TLS, då Transport Layer Security, för att skapa felaktigheter. Du kan sprida virus, skadlig kod och så vidare. Du kan göra intrång i nätverk om du är en elaking. Och gör du det så får du mycket möjligt också tillgång till just den här PKI:n, den som vi faktiskt ville skydda. Datumintervallerna här, X509 version 3-certen säger ju inte bara före och efter datumet, så på samma sätt som att
webbläsare har blivit väldigt duktiga på det här på det senaste tiden. Om certifikat inte är giltiga så kommer webbläsaren att neka dig tillträde. Där kan du testa själv om du... Om du exempelvis ställer om klockan på din dator, ställ den tillbaka en 3-4 år eller någonting sånt där och testa att börja surfa, då kommer du märka att certifikatet är inte giltigt ännu eller certifikatet har redan gått ut eller sådär. Så du kan testa det här själv faktiskt också med webbläsaren genom att sätta om klockan på systemet helt felaktigt. Sätt den en 3-4 år, det brukar alltid räcka för att upptäcka lite problem med att surfa runt helt enkelt. Signaturvalideringsfel. Säg att webbläsaren inte kan validera signaturen på certet. Och i sådana fall så finns det liksom ingen garanti för att den publika nyckeln är giltig heller. Så det finns en del problem med PKI. Så bara för att man implementerar PKI så innebär det inte nödvändigtvis att allting blir bra. I bilden här så ser vi exempelvis ett felmeddelande på ett certifikat som av oklar anledning helt enkelt inte kan användas. Någonting om nätverk och kryptering och övervakning som kan vara värt att tänka på också. Övervakning av nätverk blir ju helt klart mer utmanande när paketen som skickas i nätverket är krypterade. I dagsläget så är ju en väldigt stor del av trafiken som skickas på nätet i just krypterad form. Webbservrar exempelvis, de får knappt ens lov att skicka trafik till webbklienter längre som inte är krypterad. Så på något sätt måste vi kunna hålla koll på trafik som är just HTTP och HTTPS. Det är inte riktigt lika enkelt längre att titta vad användare faktiskt gör eftersom vi inte kan se in i paketen längre. Det finns en liten lista som man skulle kunna tänkas göra för att komma åt det här. Vi kan skapa regler exempelvis för att separera krypterad och icke-krypterad trafik. Vi skulle kunna förbättra säkerheten genom att ha någon form av servercertifikatvariering mellan när vi surfar någonstans att vi via webbläsare kan kolla våra control revocation list eller online certificate status protocol. Online certificate status protocol, ja just det. Jag har koll på mina förkortningar, yay! Vi kan hantera filtrering av URL och så vidare. Så det finns en del saker som man kan göra. Det finns naturligtvis även prylar som vi kan använda oss av som är duktiga på att hitta saker och ting som kan hjälpa till helt enkelt för att göra lite säkerhetsanalyser även på krypterad trafik helt enkelt. Normalt sett vid den här tidpunkten som ni vet så brukar det vara en chapter summary och jag tänkte helt enkelt som så att vi tar och skippar chapter summary idag. Anledningen är inte krångligare än att ja ni vet ni kan spola i den här filmen, ni kan gå tillbaka till olika delar, ni kan kolla på den igen och igen och igen så ni behöver nödvändigtvis inte någon chapter summary. Gå igenom och kolla de delarna som ni kanske inte hängde med på istället är min absoluta rekommendation. Så där, det var det som jag hade för er. Hoppas att ni har hängt med idag. Hoppas ni tyckte att det var intressant med kryptering. Och för att komma med lite boktips då som sagt. Kodboken av Simon Singh. Simon Singh är jättebra på att skriva bra böcker. Så där har vi den. Simon Singh, kodboken. Den boken är riktigt bra att läsa. Sen har vi en av kungarna på banan också. Har gjort den där boken.
Bruce Schneier har skrivit boken Secrets and Lies, som är en jättebra bok. Bruce Schneier har skrivit, dels har han skrivit jättemånga krypteringsalgoritmer som han står som avsändare för. Han är jätteduktig, en riktig gigant inom säkerhetsområdet, speciellt vad det gäller krypteringstekniker. Så Bruce Schneier har gjort flera böcker, Secrets and Lies är en av böckerna han har gjort, den är jättebra. Vi har den här också, rätt spännande. Shellcoders handbook, som handlar, det är lite programmeringsnära bok som handlar om hur man kan utnyttja saker och ting med hjälp av shellcode helt enkelt. Och ja, jag tar och spenderar resten av dagen med mitt kryptorör och min Cesar Schiffer-låda. Jag hoppas att det var lärorikt och jättekul att snacka med er, och hoppas ni får en skön dag, och så ses vi en annan dag. Hej på dig! Tack så mycket för mig. Hej då!